Ja. Var det allt? Mm. Eller ska vi vänta på mamma och pappa så de hinner ikapp? Busungen här. Nej. Nej, men du, har du tappat bort dina föräldrar? Nej, mamma, jag lagar pannkakor och jag ska köpa mer. Nu ska inte du oroa dig för någonting, vet du vad? Kom här, kom här. Har du tappat bort mamma och pappa? Snälla, vad är det för... Få sitta här med tant Therese. Sitt. Åh, oh, gud i himlen, alltså. Vad ett ensam barn. Jag hjälper dig här nu, men... Har vi ett meddelande till alla ansvarslösa föräldrar i den här butiken? Har en treåring här, ensam och övergiven, en kassett. Hos tillbaka mot beskrivning. Var det Therese i kassett här igen? Har alltså ett litet stackars barn här som blivit lämnade sina föräldrar. Fy fan. Hon har en röd mössa. Röd randig tröja, gul jacka och gula byxor. Ser ut som något Ronald McDonald spytt upp. Fås tillbaka mot beskrivning. Hände helgen då?